Ja, då är det dags för slurken. Med mig här idag har jag Mats och Björn. Hej. Och jag heter Tor. Så, jag har tänkt lite grann på slurkens existens och jag har bestämt mig för att den ska bli bättre. Det låter bra. Hur gör vi då? Ja, jag har tänkt så här, måste ju liksom, man kan ju sitta här och liksom vara reserverad. Men det är ju, alltså, man måste ju tycka någonting, eller hur? Även om tyckandet kanske inte är... Så här, det får bli lite mer så här teateraktigt att man... Även om man liksom är saklig och så måste liksom, det måste vara med känsla. Ja, ah, okej. Okay. Spännande. Lite så här överteatralaset och så vidare. Så, vidare. Ah, ja. Så jag tänker som att om vi ska göra en liknelse så är slurken... Alltså, det kommer ju inte bli liksom en förändring över natten. Jag har inte liksom den kapabiliteten. men att vi nu bygger upp slurken som en stor katedral då. Oh. Och i den här katedralen så kommer jag vara påve. Jaha. Därför att jag som bestämmer här då. Yes. Och påven har bara makt i sin katedral, inte utanför. Va? Ja. Men de här radiovågorna går ut så det kanske då får man se de här radiovågorna som en apostel då, för den här troen som hålls i katedralen. The gospel of tea. Ja, precis. Så att förhindra att teet liksom missbrukas. Liksom, ja, okay. Att det får upprättelse i enlighet med det stora. Liksom. Du skall icke. Ja, ja, men det, ja, det, men det låter rätt. Det är spännande. Ja. Så, och vilket te kan bäst tjäna detta syfte, alltså när det kommer till religion och sånt, då är ju en av dygderna vad heter på engelska, humility, dygdighet, alltså så att man ödmjukhet. Ja, just det. Och det finns det något mer ödmjukt än mugicha? Mugicha är alltså te gjort av korn, så har ni celiakit eller glutenintolerans, detta är inte teet för er. Och det är inte ett sant te då. Det kommer ju inte från teblad. Nej, vad blir det här då? Blir det, alltså det, eller det är bara korn och så har du torkat kornen. Ja, och det här är ju en pot teabag. Så alltså den här 10 grams påsen blir en liter te. Oh. Den kostar runt 10 kronor. Ja. Som jag öppnar den här ska vi... Utan att det sprutar överallt. Det måste vi dokumentera här då. Det är ganska stort tetra. Påse. Ja. Så det är korn då. Som är rostat. Det är det som är det viktiga. Det är där magien kommer i. Okej. Okay. Ganska bruna korn. Rostade som sagt. Sweet. Men alltså det ser ju nästan lite kaffeaktigt ut i färgen om vi säger så. Det är lite kaffeaktigt. Oh. Mm. Tycker jag. Kaffete. Sen så frågar jag min kära vän ChatGTP för en LLM, en Large Language Model. Det är ju alla är liksom, åh, skolan, det kommer ta över för den skriver så bra. Så frågar den lite så här, kan du göra en koan om mugicha. En koan är en tankenöt som ska få dig att liksom komma närmare upplysningen. Okej, okay. Så orden till ChatGPT är att göra en tankenöt om det här teet då? Och då svarar den, när jag betraktade mugicha i min kopp uppstod en fråga i mitt sinne. Vilket ljud har en rostad kornkärna? Tyvärr undgick svaret mig. För i det ögonblicket insåg jag att doften av teet var dess eget svar. Oh. Och att akten av att dricka det var sin egen belöning. Oho, djupt! Härligt! Ja, det är såklart. Nice. Så då fick jag idén. Är det bara jag som hör det här? Nej. Okej. Då fick jag idén. Skriv en superskurk. En superskurk? Ja, med mugicha som tema då. Alltså han får sin kraft från mugicha. Aha, okej. Okay.
Och då skrek svaren: Kojiro Yamamoto var en gång i tiden en vetenskapsman av lugnt... Och jag bad igen på engelska, så nu har jag översatt här till svenska så att jag faktiskt har gjort någon arbete själv. Var en gång i tiden en vetenskapsman av lugnt temperament. Han var helt uppslukad att hitta det ultimata hälsoelixiret. Efter år av intensiv forskning och detektivarbete så fann han att nyckeln till hans kall fanns gömd i kornets kärna. Mm. Genast började han experimentera med olika sätt att tämja dess kraft. Och medan jag säger det här så brygger vi Mujicha här. Det kommer ta 10 minuter, det är 3 minuter kvar. Tämja dess kraft. En dag fann Kojiro ett gammalt manuskript för en uråldrig teceremoni som använde Mujicha. Kornte, som dess nyckelpelare. Ett genombrott. Detta var startskottet som ledde till en serie av lyckosamma eller kanske olyckliga händelser där Kojiro blev genomsyrad av teets kraft. Denna kraft ger Kojiro superstyrka, snabbhet och rörlighet. Först använde Kojiro sin nyfunna egenskaper till att strida för det goda. Han slogs för att hjälpa folk och bekämpa orättvisa. Men ju längre tiden gick så började han känna sig isolerad och missförstådd av dem han skyddade. När han nu var eldad på av en känsla av bitterhet och förakt så började Kojiro ett liv av laglöshet. Han började gå bärsärkagång i staden och inget och ingen kunde stoppa honom. Terrorn var total. Trots hans skurktaktiga beteende var Kojiro inte ond på riktigt. Han var bara missförstånd. Han är driven av ett begär att bli erkänd och respekterad för hans bedrifter. Och hans försök att nå det målet har lett honom ner en mörk väg. I slutändan är det upp till stadens hjältar att finna sätt att nå ut till Kojiro och hjälpa honom finna den sanna vägen. Kanske kommer det att kunna övertyga honom att använda hans krafter för rättvisa igen. Eller så måste det åta mer drastiska metoder för att stoppa honom. Only time will tell. Och jag bara, okej. Okay. Vilken historia. Det här är precis vad jag bad om. Och så bara, men. Jag vill ha en lösning på den här historien. Ja, ja. Så då promptade han, ja. En flicka kommer och sjunger en liten sång som får Kojiro att gå i upplysning, var det prompten. Och då svarar ChatGPT så här: vilken fantastisk tillägg till historien, utropstecken. Jag bara tack, smicker. Nu börjar det bli klart nästan. Men i Kojiros hjärta råder nu det mörkaste mörket. Vilsen och ensam, gatan honom fylld med krossat glas. Den är tom förutom en person, en liten flicka. Innan Kojiro hinner reagera så börjar hon vissla. Låten är enkel, men melodin tar snabbt en spöklik kvalitet. För Kojiro är som tiden har stannat. Flickan som heter Ryuko börjar sjunga en koan. Mitt i virvelvinden som är livet finner du din stillhet. Stå stadigt i storm, ögat av stormen och låt ditt inre lugn lysa starkare än allt annat omkring dig. Mm. Och där är teet klart. Ja, men det är ju fantastiskt ändå liksom, hela med här med chat. GPT liksom, för den är ju liksom väldigt kreativ så. Hur fan ska jag göra det här? Lite problem med T-kanon. Jag skulle haft något papper, men det kommer vara bra då. Det löser vi. Nu är det varmt där, så nu får du... Ja, vi ska ha upp den här. T-påsen. Det blir för mycket. Livselixier. Men vad sa ni då? Mugicha dricker vi idag och det är rostat kornmalt. Korn. Nice. Jag lägger upp på Instagrammen sådär. Så, nu. Jag ska bara, mina stet kallar, vi kan ju hälla upp i glasen så kallar det snabbare. Ja, visst. Jag ska kanske röra om här också. Så att, så nu när vi kollar på tekannan så... Det ser ju ut som kaffe. Väldigt, ja. Lite grumligt. Lite grumligt. Det blir lite sediment av det här sen också. Vi kan ha det med sen. Mm. Det ser som ett väldigt svagt kaffe.
på ett sätt. Mm. Spännande. Orden väller över Kojiro likt balsam. Han känner en djup känsla av klarhet och förståelse. Plötsligt inser han att hans driv för uppmärksamhet och makt har varit missriktat trots allt. Nu ser Kojiro att sann styrka och storhet inte kommer från att dominera andra utan genom att tjäna dem med ödmjukhet och medkänslighet. Som på nytt född svär Kojiro att använda hans krafter för rättvisan igen. Och på engelska är det: with a renewed sense of purpose, Kojiro vows to use his power for good once again. He sets out to right the wrongs he has committed and to use his unique abilities to make the world a better place. And all the while he carries the memory of Ryoko's beautiful koan in his heart, reminding him of the true path he must walk for the sake of humankind. Och sen så bad jag den så här lite roligt så här: okej, nu är han en legend. Mm. Det här är legenden. Slurkens legend av Kojiro. Vilka traditioner kan skapas för att hedra Kojiro vid hans helgedomar som upprättas? Och de bara, ja visst, här kommer några grejer. Barley offerings. Så att de som kommer till de här helgedomarna tar med sig korn som inte är rostat. Okay. Ge det till helgedomarna. De rostar kornet som sedan de ger till de som kommer och besöker helgedomen. För att få dem att connecta med Kojiros arv. Mm. Och så meditation. Heter det kampsport, för han var ju duktig kampsportare. Och så community service project, alltså att man de tar hand om dem, alltså köra i samhället, ceremonier och så vidare och så vidare. Och så här kommer allt det här hade jag kanske kunnat komma på själv om jag hade suttit och tänkt väldigt länge. Ja visst. Visst. Men jag kan ingenting om heraldry, alltså sådana här, du vet, vapensköldar i västen. Ja, ja. Så jag bara fick tanken. Om han hade haft en vapensköld, hur hade den sett ut? Frågade jag, vad heter ChatGPT? Och den bara, instant, smack. På en gång. Om Kojiro hade haft en vapensköld så skulle den kunna ha symbolerna som representerar hans unika, vad heter det, förmågor och hans färd mot upplysthet. Här är vad den kan se ut. Skölden skulle vara delad i 4 delar. Varje del med sin egen symbol. Först en blixt. En åskvigg som representerar Kojiros fantastiska fart och rörlighet. Och hans förmåga att behärska naturens kraft. En mugicha-planta. Här har ni fått fel. Det finns ju ingen mugicha-planta. Okej. Okay. Ja. Men okej. Okay. Det representerar Kojiros liksom, förmåga att dra på livets simpla saker. Ett svärd och sköld som representerar hans mentala fortitud och hans förmåga att använda det till the greater good. Och sist men inte minst en lotusblomma som representerar hans färd mot upplyshet eller ja, och hans sån här tro på inner peace and stillness då. Jag översätter från engelska inte. Ovanför skölden så kommer det vara en hawk in flight. Det är ju en falk eller något sånt där som ska representera hans skarpa sinne och skarpa, vad heter det, senses, vad heter det? Sinnen. Mm. Och under, det här kommer jag, skulle jag aldrig kunna hitta på, så kommer det vara ett motto i latin, ad meliora, som betyder mot bättre saker. Detta reflekterar Kojiros commitment to personal growth and pursuit of higher purpose. Jag skulle ju aldrig hitta på något latinskt motto. Och det där, jag dubbelkollade. Det där mottot finns. Det finns ett universitet i Irland som har det som sitt motto. Mm. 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 Så det var legenden om Kojiro som blev uppdrömd av en AI för 2 dagar sedan.
Ja, väldigt imponerande vad han kom upp med på sån liten tid och så avancerat. Och jag satt ju och skrattade för mig själv att det här är ju exakt vad jag vill ha. Så jag smakar här då. På påsen då här står det: known for its one-of-a-kind aroma and mildly sweet aftertaste. Mm. Refreshing mojicha is great for rehydration. Ja, inget koffein. Inget koffein. Dock, då häller vi ut det. Dock så finns det ju då... Alltså det är en väldigt speciell doft. Definitivt. Fick ju lukta på en av påsarna innan och det var ju oväntat om jag får säga så. Men jag vet inte hur jag ska förklara doften för de som sitter och lyssnar. Det blir en utmaning. Men alltså, ja. Gjorde inte fel att säga. Nej, jag tror inte. Eller lite chokladigt, jag vet inte. Det är som inte direkt... För annars brukar man ju liksom, när det är test här så brukar man, ja men det är lite hö och det är lite, ja men vet, torkade växter. Vi måste skilla mellan sanna teer. Absolut, men jag försöker göra en jämförelse. Ja. Och där blir det liksom det hö, det är torkade växter och det där. Men det här är liksom torkad korn. Och rostat. Och det blir liksom, det är inte alls... Ja men, vem kan tänka sig vad luktar korn på rak arm? Det är inte, jag har inte luktat på korn. Nej visst, så nog har inte alla den tankegången heller så att säga. Och sen så att det luktar korn som är rostat, ja men det blir ännu skevare. Jag hade inte trott att det skulle vara så här sött. Nej, visst. Det är verkligen en differens på doften och smaken. Definitivt. Eller, det är inte så mycket smak egentligen. Alltså, det är sött. Sen vet jag inte om det är så mycket mer i smaken. Men... Jag får brygga inte... det här mer också. Det här är ju det som står på påsen. Mm. Men det är inte dumt alls. Alltså, det är väldigt populärt på sommaren i Japan. Och det här är ju något som är poppis i Kina, Japan, Korea. Okay. Det kan jag tro. I Korea så har de speciella värmeresistenta PET-flaskor som är i sån här vending machines. Och så har du varm te som du vänder ut då. Ja, just det. Du kan inte bara ha en vanlig PET-flaska utan du måste... De har liksom tagit fram en PET-flaska för varmt. Alltså, var på här någonstans? Låter som Japan, för Japan Korea. Var ju... Och Korea till och okej. Okay. Japan är mer poppis kallt i mina korta efterforskningar. Ja, det var precis det tänkte säga liksom på sommaren, så att det här som iste skulle säkert vara svingott. Just det, vi har ju också den kalla varianten vi ska testa senare. Ja. Som sagt, från lukten så förväntar man sig inte att det ska vara så sött som det är. I varje fall smak. Nej, smak det är alltså, rooibos har ju en utmanare. Doften är ju liksom bränd om jag nu säger det då. Mm. Mm. Men det är absolut inte smaken. Smaken är väldigt söt och liksom rund. Sen, det finns mycket antioxidanter i det här och så vidare och så vidare. Men det finns också något som kallas ett antinäringsämne då. Mm. Och när du till exempel bränner mat, då skapas ju det här också. Mm. Och det ämnet heter akrylamid. Mm. Som är en känd cancerogen då. Mm. Men när man dricker här så här, då kommer du ju inte få i dig tillräckligt stora mängder av det. Men kommer ni ihåg debatten när akrylamid kom på kartan? Ja. Mm, just det. Jag vet att det var så fruktansvärt farligt att få i sig. Men sen efter ett tag så var det någon som satt sig ner. Potatischips och grejer. Ja, men alltså, det var ju chips och det var champinjoner och det var kaffe och det var det ena med det tredje. Men då var det någon som satt sig ner och faktiskt räknade på det där. Just det. Hur mycket chips måste jag äta för att få i mig tillräckligt mycket akrylamid för att det ska vara farligt för mig? Just det. Alltså i cancer då. Ja, och han kommer fram till att du måste ju äta din kroppsvikt i chips varje dag. Men då... Det är andra problem. Dör man av någonting annat innan man dör av liksom, för, akrylamid. Ja. Liksom. Definitivt. Och då är det samma med kaffe. Du måste ju dricka liksom... Ja, väger nu 110 kilo så måste jag dricka liksom 110 liter. Alltså det... Men det var en intressant... Nu har jag glömt namnet på mannen, men toxikologins fader säger ju så här att det är dosen av giftet. Det är doset som gör giftet. Mm. Så att dricker du tillräckligt mycket vatten så är det giftigt. Mm. Oh, ja. Eller andas du tillräckligt mycket syre så är det giftigt. Det fanns ju någon...
just det här med syre, vad var det nu? Alltså hela tankegången gick ut på att man, att människor dör av att andas syre liksom. Nej, men jag tror det är vatten. Nej, men det var bara det. Du har bara det att det tar väldigt lång tid. Aha. Ja, ja. Så att det är ett gift och vi blir förgiftade med varje andetag, bara det att det är så låg koncentration då så att det tar ett väldigt tag. Som orsakar föråldring och liksom allt sånt där. Jo, är det är därför vi har antioxidanter. Det är ju antisyra. Då. Mm. För syre gör ju en oxidation. Då. Mm. Så det är ju, vad heter det, free radicals som skapas när... Fria radikaler. Det låter som en terrororganisation eller något väldigt politiskt. Väldigt, ja. Antingen så ska man fria radikalerna eller så är det de fria radikalerna som ska liksom slåss för sin sak. Just det. Men alltså, väldigt lättdrucket. Ja, extremt lättdrucket. Det här var angenämt. Ja, och det här var ju bara någonting som jag skulle vilja köpa matcha, jag fick sån nyhetsbrev och så bara, dyr frakt, jag vill ha någon mer. Och så var det en liten bild på en liten sån där, det kommer ju en stor tinkan. Och jag tror det var en liten grej. Grejen är ju typ stor. 3-4 decimeter hög och liksom 2,5 decimeter i diameter. Oj. Och så var det två sådana här påsar i den. Jaha. Jaha. Ja, ja. På 18 stycken. Och jag bara, okej, okay, det var en fin sak att få som jag inte hade förväntat mig. men det var ju bara en liksom, förbitanke att jag skulle köpa det där. Liksom. Mm. Jag bara gjorde det på känsla. Ja, det var ju tur att känslan fick tala. För då fick vi testa Mugicha. Efter jag smakade så var jag... Ja, det är väldigt... Som du säger, trevligt. Väldigt lättdrucket. Jag alltså var väldigt skeptisk när jag först luktade på tepåsen. Eller i te. Alltså det är ju noll av det här brända i smaken. Definitivt noll. Ingenting. Tor sitter och skvalpar med termosen här. Förlåt om någon. Om ni undrar vad som låter. En gigantisk termos dessutom. Dvaj. 9 liter oss. Redig termos. Jag har den här på, när man ska åka långfärd så kör jag in den med vatten och så isbitar. Så håller det sig, har man isvatten hela färden. Ja, nice. Är du klar? Jag är klar. Och vad är det i den då? Det är samma som Mugicha. Jaha, samma. Fast jag har fått dra i en timme istället för... Ja, sådär. Jag har fått dra i en timme istället för... 10 minuter i isvatten. Åh, oh, okej, okay, så det blir kallt. Ja. Så samma te, men istället för varmvatten så då, det bryggs i kallt vatten i en timme. Innan jag ens doftar på det här så vill jag påstå att det inte kommer att dofta alls lika mycket. Det är kallt. Åh, oh, men du. Ja, nu är det en karamell, va? Ja. Alltså en helt annan doft. Noll. Definitivt. Alltså, nej, men oh, nu vet jag vad det här doftar som. Och vad heter de? Ja, men de här Koffex-godisarna. Ja. Hård utanpå det, som mjuk inuti. Ja. Det är sant! För det är karamell och så lite sånt där kaffe. Stämmer det? Alltså, det? Så doftar den här. Oh. Helt annan karaktär än den varma. Mums. Vi ser dem. Hmm. Mm. Fortfarande sött, men det är en helt annan munkänsla. Jag vet inte om jag ska säga att det... Folk substituerar ju vatten mot det här i princip. Det känns som att den är lite torrare på tungan. Mm. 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 Lite mer svårdrucket i varje fall. Vad jag tycker. Men alltså, sånt här skulle jag vilja ha om man är väg och liksom repa med bandet i en varm replokal och så här. Ja, det där var jättekul att ha med sin termos. Liksom jo, visst. Få sippa på till från. Då får man ju tänka att man... Alltså, det här alltså det blir nästan omvänt. I den varma varianten, då doftar det bränt. Smakar väldigt sött. I den kalla varianten så doftar det väldigt sött. Jag kan få lite brända eftertoner här i smaken på den kalla. I jämförelse, definitivt. Så det är som att det
Nu gjorde 180 grader här. Jo visst. Lite brödigt. Mm. Lite. Det är som en liten sån här frän grej som kommer och går också. Vandrar över tungan liksom. Mm. Sen får man ju, när man gör typ termos till exempel, då kan ju, man kan ju bara stoppa in en karaff i kylskåpet också. Mm. Men du får ju ta ut påsen då efter när du har uppnått den styrka du vill ha då. Men då blir ju nyfiken om man gör den varma först och sen kyler ner den. Ja, det blir en annan produkt. Det har jag inte provat. Mm. Då blir det liksom nummer tre. Mm. För då kan man ju tänka sig att då borde den kanske dofta sötare. Nej, smaka sötare liksom. Ja, det tror jag. För du får ju säkert ut en bättre extraktion av det varma. Ja. Det är ju James Hoffman, han tycker ju bäst brygga varmt och sen kyla ner det snabbt. Mm. Mm. Just det. Hmm. Nej, så att jag tycker att det här var ju en väldigt trevlig överraskning. Mm. Så jag har aldrig hört talas om heller. Nej. Just det. Det här är nästan en grej som man skulle vilja köpa hem och experimentera lite med. Ja, alltså, det här är ju det som jag skulle kunna tänka mig att faktiskt sitta och sörpla på kvällstid då. Mm. Det är ingen koffein eller något. Ja, precis. Men det är inte alls dumt. Det finns tydligen med koffein om man vill. Jaha, men det är bara att köpa koffeintabletter. Ta en sån tillsammans. Här får jag upp ingefärste när jag söker på Mojito. Jag får upp allt möjligt. Mm. Roasted barley tea with caffeine. Men varför? Bra fråga. Varför? Vad står det här då? Lyxigt japanskt te, Dokudamicha. Det är helt annat. Ja, nej, men det är japansk soppbas fick jag upp där också. ja. Ja. Nej, men väl värt att testa måste jag väl ändå säga. Alltså, man måste ju tillägga att om man bara, jag tycker inte om te. Alltså, det här är ju ganska stor skillnad mellan det man normalt anser är som te. Mm. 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 Det här är ju som en uppfriskande, fräsch dryck liksom. Mm. Det här är det, men det är samtidigt någonting helt annat liksom. Mm. Alltså, förvånansvärt sött. Mm. Vilken tyckte ni bättre om? Den varma eller den kalla? Ja. Nu plockar jag fram betygssättningen här. hur vill du betygsätta då? Ska vi ge betyg per, eller ska man bara nämna vilken man föredrar? Jag tycker att vi sätter betyg på Shram och Gitcha som upplevelse totalt och så sen vilken man föredrog. Då ska vi se. Då börjar jag med dig då. Med mig? Mm, totalen. 5 av 5. 5. Och du föredrar? Det är lika faktiskt. Okay. Det beroende på situationen vad när jag ska ha. Mm. Mm. Björn? Yes. Från skala 1 till 5 så skulle jag säga att jag skulle ge en ganska stark 4. Dock kan jag säga så här, jag föredrog då bra mycket bättre än den varma versionen. Mm. Någonting med den kalla. Någonting sitter fel på tungan med den. Men den varma tyckte jag var väldigt trevlig. Så den föredrar jag starkt. Jag är benägen att hålla med dig. Alltså, du får en 4 totalt. För att den när man bryggde den kallt drar ner. Just det. Mig. Men alltså, man blir ju intresserad av att köpa det och för att testa det och brygga det varmt och sen kyla ner det för jag är övertygad om att det här ska vara svingott som iste. Mm. Jag föredrar också det varma. Gör jag. Det kalla var också gott, men det var liksom något i det som inte var
då stack ut liksom. Så. Nice. Jaha. Har vi någon annan fundering på det här eller? Det var ganska stora påsar, men det, man skulle ju brygga en liter. Så att ja, det står One pot teabag står ju gigantiskt här som jag missar. Längst upp. Bold. Ja, vad är det, det här som står längst upp då? Ippo då? Ja, det är tillverkaren. Det är tillverkaren. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja, men... Ja, så jag tänker att det här får lägga grunden till den stora katedralen. Ett boktips. Ja, vänta här nu. Vänta. Och det slog mig en sak. Jag har varmt kvar. Nej, jag har kallt i koppen och det finns varmt kvar. Jag är ju en sån där som du kommer... Du blir yin yang of ice and fire. Vad händer om vi häller ner lite varmt i det kalla? Mixi, mixi. Doftmässigt, inte mycket. Smakmässigt. Mm-hmm. Inte alls dumt. Nu, ja. Jag måste prova det här. För nu fick man, nu fick du det söta och... För den kalla hade ju, alltså det var ingen fel på smaken, men det... Jag kan det gärna ta. Det var mer karaktär liksom. Ja, här får du mer av bägge världar. Ja, inte alls dumt. Säg stopp då. Just det. Stopp där. Ingen stor differens doftmässigt då, liksom. Nej, det brända försvann i doften, men smaken. Det kalla är ju typ två order av magnitud ljusare än den varma också. Det blir som en liten kryddigare. Ja. Det är sött och så lite kryddigt twist liksom. Ja. Jo, mellanting. Och så känns det som en... Är det en syra också? Ja. För den fick jag från den kalla. Inte från den varma. Men visst. Här blir det liksom... Här får du söta från den varma och det är lite syrliga från den kalla. Liksom. Det jag inte gillar där från den kalla har som försvunnit nu. Det är en ja, mellanting. De balanserar ut varandra väldigt... Mm. Väldigt fint. Det är därför man blandar och testar. Visst det. Te-alkemi. Telkemi. Telkemi. Okej, boktips. Det finns en bok som heter Pillars of the Earth. Pillars of the Earth. Nej, nu är det virus på tunga. Earth. Pillars of the Earth. Så. Nu minns jag inte vem som hade skrivit den. Men det handlar om... Man får följa typ en familj och liksom de runt ham. De håller på att bygga katedraler i England då. Och han är en master builder då. Och han jobbar på katedraler och så får man följa det liksom. Väldigt, det är en sån här historisk fiction. Okej. Okay. Författaren har ju liksom gjort ett extremt massivt arbete med hur gjorde man liksom för att bygga katedralerna, hur såg logistiken ut och allt det där tänket kring det liksom. Och så har man gjort det till en sån där värmande historia då, kring det här. Alltså det finns en uppföljare som jag inte har läst, som jag gör en mental not av att jag ska göra det. Just det. Men och en bok innan. Men för att knyta in det här i... Och en bok innan. Finns det också? Okej. Okay. Ja, nej, fortsätt. Ja. Har du läst den? Nej, men jag sitter och läser om den nu. Just det. Så att jag kommer att bidra med författarnamnet alldeles snart. Ja, bra. Bra, Mats. Nej, men så att... För att
jag får ju typ dra inspiration där till liksom katedralbyggande parallellen jag drog i början av episoden. Okay. För att katedralen, så det är ju extremt hur välbyggda de är liksom, hur välutänkta liksom, allting är liksom. Ja, att de använder liksom... Hette han Ken någonting? Ken Follett. Att de använder liksom gravitation i stor utsträckning för att ta vikten. Liksom. När de till exempel bygger de här stora bågarna liksom, så är det liksom inte sättet de sammanfogar på dem, utan det är gravitationen som gör att de orkar hålla tyngden. Liksom. Mm. Men någon har ju suttit och kommit fram till det här. Liksom. Det är fascinerande. Mm. Spännande. Ja, jag tror jag har sagt det vi vill ha sagt. Mm. Och vi kan varmt och kallt rekommendera Bogica och till och med blandat. Testa. Låter som det är hembränt eller någonting. Testa vilken variant ni föredrar, men absolut värt ett prov. Det var jättegott. Mm. Så det tackar vi väldigt mycket för att vi fick prova. Absolut. Och sen, det finns faktiskt potential att man här i Sverige skulle kunna odla råvarorna för det här. Jajamän. Så det kanske är en avlägsen framtid att man försöker sig på. Du får pitcha in. Sök på liksom kornbönder och tillverkare så här. Liksom här. Putta ihop dem med varandra. Man kan ju liksom köpa korn och... De sa liksom du kan köpa korn och köra det i en skillet med en stekpanna. Ja, just det. Och rosta på den vägen. Mm. Ja. Hmm. Det låter som ett framtida avsnitt. Tors egna mugicha. Du får odla korn i sommar helt enkelt. Får vi se med resultat. Ja. Ja, men tack för att ni har lyssnat. Och hoppas att det har gett er något. Och tack för att ni har medverkat, Björn och Mats. Tack själv. Och så säger vi farväl till nästa gång på återhörande. Hej då! Hej då!